men när man runda av den här tiden I Stockholm då, hur har det varit för? Det är klart för jag hade väl I alla fall med oss någon två pengar men jag tror man kollar tillbaka på det med lite helhet så är det klart att det är oerhört speciellt. Troligtvis en gång I livet man får uppleva en sånt här så det har varit speciellt absolut. Alla svenskar har ju varit väldigt framgångsrika I de här matcherna får man säga. Men vad säger du om William förstås som har haft en hel kväll, två kvällar I rad? Ja, han är en fantastisk spelare, det tror alla vet. Kan nästan sätta tempo själv lite på matchen, annan pucken och ser ut att ha tid vart han är nära på isen nästan. Så det är en ruskigt duktig hockeyspelare, absolut. Har vi någon större stjärna än William egentligen? Han har varit med lite Bianca Ingrosso och röda mattan och allt möjligt som han har sett där I veckan. Ja, nej, han har väl lite av en personlighet också som är rolig att kolla på och så det är klart att det tycker jag är det är roligt för svensk hockey att få en sån spelare som verkligen är I spotlighten och hanterar det med så som han gör det är roligt att se.